avsnittet av Borås Baskets dokumentärserie Resan är målet. En sanslös segersvit påbörjas. Laget som vunnit allt på försäsongen fortsätter att vinna allt av bara farten. Inte mindre än 9 vinster radar JJ Miller, Mike Palm och de andra i Borås Basket upp. I den tredje delen av Resan är målet följer ni Borås Baskets fortsatta framfart under grundserien. Och så får ni möta några av profilerna lite närmare. Givetvis är avsnittet även späckat med höjdpunkter från matcherna. Hur tänkte spelarna efter 9 raka segrar? Hur länge skulle sviten hålla? Vilket var egentligen basketligarekordet för antal segrar i rad? För Borås Basket gällde det att ändra på så lite som möjligt. Fortsätta att träna stenhårt och bli lite bättre varje dag. Välkommen till Resan är målet. Historien om Borås Baskets säsong i basketligan 2013-2014. Efter den 9:e matchen i grundserien, där mot Solna Vikings borta, stod Borås Basket på 9 segrar och 0 förluster. Självklart toppade laget från Västra Götaland basketligans tabell i stor stil. Nu gällde det att fortsätta på samma sätt. Och det gjorde man mot EK Örebro, då Rope Ahonen visade vägen genom 100% skytte i den första halvleken. Hemma mot Jämtland, när Rope Ahonen satte 20 poäng och Chris McKnight hade mäktiga 26 poäng och 16 returer. Sedan hemma mot Nässjö, då Borås för 3:e matchen på raken vann med 20 poängs marginal. Vidare till Borås Baskets första besök i nya och fräscha Luleå Energi Arena och match mot LF Basket, då Rope Ahonen fick beröm för sitt försvarsspel efteråt. Svenska guardförsvarare har mycket att lära av Rope Ahonen, hyllade LF-coachen Fredrik Julamo. Dags så att ta emot Sundsvall Dragons, ett lag som alltid är en tuff motståndare. Det var just Dragons som började bäst och hade en tidig ledning. Men ett pickt inhopp av Henrik Karlsson gjorde gott för Borås. Sedan följde JJ Miller upp med 22 poäng innan halvtid. And at halftime, we knew what we had to do. We knew what we was doing wrong, and then we had to come out and fix it. And that's what we did. So it was all about our defense in the third quarter, and and that's what pushed us to the win. I mean, they were making shots all game, tough shots, and and then they were hitting a lot. So we toughed it out and won the game. Hemma mot Uppsala gick Mike Palm i täten med 24 poäng och 13 returer, och JJ Miller var som vanligt helt otrolig. I'm here with JJ Miller, undefeated through Christmas. How do you feel? It feels awesome. It really does, especially to win against a quality team the way we did tonight. I thought we controlled the game for the entire 40 minutes. And yeah, man, we're 15-0. I och med vinsten var Borås Basket alltså obesegrade fram till juluppehållet. Närmast väntade Solna Vikings 3 dagar efter jul. Men först gällde det att konservera formen under 2 veckor. Om den första matchen i Solna var ganska lätt, så skulle denna komma att bli desto svårare. Det gick inte bra för Borås. Med 10 minuter kvar av matchen ledde Solna med 19 poäng. Tillresta Boråsfans började ge upp. Då började lagets upphämtning. 10 poäng vardera från JJ Miller och Rope Ahonen, 8 poäng från Mike Palm samt 6 poäng och en massa offensiva returer från Chris McKnight kom i den 4:e perioden.
Plötsligt stod Borås som segrare för 16:e gången i rad. Borås mot EK Örebro var på förhand ingen publikmatch, men matchen låg rätt i tiden. Boråsborna hade ledigt från jobb och skola och ville inget annat än att underhållas. 2940 personer strömmade till Boråshallen. De fick se en spännande match som Borås inte lyckades avgöra förrän i slutet av den tredje perioden. Detta genom ett ryck iscensatt av Chris McKnight. Rutin, vilja, samspel, bra försvar och hett skytte var mer än Örebro orkade med. 2940 människor var här och tittade idag. Jag kan inte tro att det är sant. Hur kände du när du såg folket välja in? Jag tyckte det var helt otroligt att det var. Det var helt fantastiskt att spela också. Och jag trodde det skulle bli mycket publik, men inte så här mycket trodde jag faktiskt inte. Den här platsen har varit väldigt mycket, lagt mycket timmar på den. Och jag började spela här när jag var 8-10 år sedan, så det är hela min karriär i princip. Att ha en korg tillgänglig hela tiden, det är ju guld värt. Ja, pappa och mamma har ju själv spelat, så de berättar ju väldigt mycket om... De lärde mig väldigt mycket. De berättade vad som krävdes och sådär, men samtidigt var det inte så jättestyrt då på den tiden. Utan de lärde mig med vad jag skulle göra och vad jag skulle träna på och sådär. Hur jag skulle skjuta och så vidare. Totalt sett så om du slänger ihop alla timmar, alla minuter, så ja, det är nog nästan uppe på tusentals. Alltså. Hittills på säsongen har det varit riktigt bra. Jag kan inte klaga på någonting i princip. Vi spelar bra, vi har en bra stämning i gruppen. Allting flyter på som det ska. Vi har bra träningar och jag själv känner mig väldigt bra, harmonisk och frisk och allting. Och det tror jag att de flesta i laget gör också. Så att det känns mycket bra det gör. Vi har väldigt klara roller skulle jag säga. Och det innebär ju mycket. Men vi vet man vet vad man ska göra. Liksom. Och det är just det att vissa killar ska skjuta, vissa killar ska ta returer och andra ska spela försvar. Liksom. Och tillsammans blir det en väldigt bra helhet. Vi kompletterar varandra väldigt bra. Som det ser ut nu och som det flyter på nu så känns det inte som det är någonting som kan stoppa oss. Men samtidigt vet jag att det finns många bra lag där ute som kommer vara bättre än oss en dag, det vet jag. Med 17 raka segrar i ryggsäcken reste Borås Basket Södertälje för en showdown med Kings. Ingen hade glömt hur Borås hade vunnit det första mötet i matchens absolut sista sekund. Kings var nu ute efter revansch. I media pratade Martin Palmblad om att Kings trots förlusten i oktober var det bättre laget. Det hela skulle komma att utvecklas till ett krig. Inför den här matchen så tänkte jag att det skulle bli en riktig supermatch. Alltså det är de två topplagen, det är ett rekord som står på spel. Men jag är lite besviken efter de här 2 första perioderna faktiskt. Jag gillar ju när det är krig på planen. Det märks ju att det är mycket som står på spel och att det är mycket känslor. Det känns som att båda lagen är lite nervösa. Jag har ju sagt att Kings ska vinna den här matchen. Kanske fel forum att säga det i, men jag får väl stå fast för det. Allt avgjordes återigen i slutsekunderna, men från straffkastlinjen den här gången. Mike Palm och Rupa Ahonen satte säkra kast och segermarginalen för Borås blev 2 poäng. I bortamatchen mot Jämtland fanns chansen för Borås att sätta ett eget rekord. 19 raka segrar skulle bli bäst genom tiderna i basketligan. Med 100% skytte i den första perioden skaffade man sig ett litet grepp om matchen. Och när JJ Miller hookade i 40-48 på halvtidssignalen kändes allt väldigt bra. Och bättre blev det. Jämtland var steget efter när Borås ryckte till seger och nytt rekord. Efter att rekordet var satt kunde spelarna pusta ut, men snacket fortsatte. Nu handlade det om hur länge den fantastiska sviten kunde pågå. 20 matcher var inom rekord. Nästa match var hemma mot Norrköping Dolphins.
Återigen lockade Borås Basket en stor publik. Och de som var där verkar trivas förträffligt när de fick se Borås vinna igen. 5 000 kronor från min tjej om du sätter. Alltså, vänta lite nu. Vi har en egen tolkning här. Vi har det, det har vi nu. Så nu, vänta lite nu. Men kan jag få prata klart? Men det är ni som avgör. Det är ni som avgör. Så därför frågar jag, vann han? Ja, det vann. 5 000 spänn, grattis. Gå bort till Marcus där. Den 17 januari var det dags för säsongens tredje derby mot Nässjö. Taylor Brown och Alexander Lindqvist såg till att hemmalaget chocköppnade matchen. Nässjös försvar tillät endast 29 Boråspoäng i den första halvleken. Underläget var 10 poäng i halvtid och på sociala medier vädrades tvivel. Men Borås Basket hade kommit tillbaka från större underlägen än så. Dessutom på betydligt kortare tid än 20 minuter. Bara 6 minuter in i tredje perioden var Borås både i kapp och förbi Nässjö. I slutet gjorde Borås startfemma sitt jobb och säkrade den 21 raka vinsten. He likes it here. He told me that the team is his like family, and that he likes the people. They have treated him well. The team has treated him well. The coaches, he really enjoys it. Making chicken parmesan. He picked that up from me. I taught him how to cook. Too much chicken? No. He will never get too much chicken. He loves it. When he comes home from being here, his first meal is fried chicken. I have to fry him chicken. How long we can keep it going? I mean, who knows? If we keep playing like we are now, I mean, it's tough to say. And to me, the only people, the only guys that can stop us is ourselves. The only team that can stop us is ourselves. I think we are our own worst enemy. And it's just because when we get away from what we like to do, that's when things start going south for us. But as long as we continue to stay consistent, then the sky's the limit. Man, the love I got from my teammates. I mean, I've been here this is my 4th season playing here. So, a lot of the core guys that were here when I came in are still around. So the love goes, it's through the roof. I consider these guys my brothers. This is like my second family. When I really think about it, this is in Sweden's like my second home here in Borås. So, because I'll go to war with these guys if I need something. They're there on or off the court, really. So, we're just one big happy family. With Coach Pat at the head. So it was good. What keeps me signed and coming back? I mean, it's I've been treated so well here in Borås, and I come back because the organization is very professional. And Coach Pat is, he's a player's coach. Because I was here when we only had 300-400 people at the games, and seeing that, and now coming to where we're having almost over 2,000 every game, it's great. And being a part of that, is something that I'm going to be able to look back on, when I'm done, playing basketball. I got my start here. I was part of bringing the team up out of the bottom half of the league to being in the top half of the league, number 1, number 2. It's a great feel. It's a great feel when you feel comfortable and when you're treated right. It's hard to go. Vidare till match mot LF Basket igen. Detta var kvällen då Rupa Ahonen bröt sin svit på 44 satta straffkast i rad. Men Borås vann ändå. Säsongens andra bortamatch i Sundsvall kunde man se på Harrys i Borås. Det var feststämning bland de 100-tal fans som hade samlats.
Men här fick segersviten ett abrupt stopp. Den stannar alltså på 22 raka, givetvis ett mycket svårslaget rekord. Tisdagen efter den första förlusten var det dags för ett så kallat halvtidssnack. Detta genomfördes tillsammans med inbjudna sponsorer över en god frukost på Grand Hotel. Höjdpunkten och den stora nyheten var att storstjärnan J.J. Miller inför applåderande sponsorer skrev på en kontraktsförlängning med Borås Basket. Med segersviten bruten så fanns inte längre någon press på laget när man reste till Uppsala. Matchen var Uppsala Baskets enkronans match och Fyrishov fylldes med 2834 galna fans. Borås gjorde en bra match. Problemet var bara att Uppsala var ännu bättre. Borås red ut den första anstormningen, men när Uppsala satte allt under matchens avslutande 5 minuter var det inte mycket att göra. Laget accepterade en andra rak förlust och satsade på nya tag i den egna enkronasmatchen 2 dagar senare. Basketfesten i Boråshallen förde förväntningar med sig. Över 300 sponsrande företag gjorde att klubben hade chansen att dra in mycket pengar. Att motståndarna hette Södertälje Kings och var 2 bakom Borås i tabellen var ingen nackdel. Och visst blev det fullsatt. Alla de 3000 biljetterna gick åt. Men matchen var i Södertälje-stil, målsnål och defensivt präglad. Borås hade chansen i slutet, men Kings satte ett par tunga skott i exakt rätt lägen. –62-74 innebar Borås 3:e raka förlust och ett ledarskifte i tabellen med Kings som ny etta. Borås har under den pågående säsongen spelat enastående bra och satt ett nytt rekord för antal vunna matcher i rad, 22 stycken. Men man har nu även hunnit med att förlora 3 raka. Olyckskorparna har börjat kraxa och de resterande matcherna innan slutspelet blir högintressanta. Kan Borås Basket bita ihop, repa sig och placera sig etta i tabellen? Eller blir Södertälje för svåra att tas med? Resan mot målet har kommit mer än halvvägs och i Borås Basket är det resan som är målet. Följ med bakom kulisserna hela vägen, hela säsongen.